varför började du med teater? Ja, det var på gymnasiet. Så var jag, ja, då gick jag samhällsvetenskaplig linje och hade valt tillval bild. Och så upptäckte vi ganska snabbt att jag var ganska dålig på bild. Min mamma var väldigt bra på att teckna, så trodde jag att jag också var bra på att teckna. Men jag var superdålig. Och då startade en teatergrupp. Och då frågade teaterläraren där, ska du inte hoppa över till teatergruppen? Så tänkte jag, ja, det kan jag väl göra. Och så testade jag det och då fastnade jag helt. Då var det som att jag hittade hem. Mm. Har du varit häxa i någon film? Alltså jag var ju med i en film som heter Häxdansen. Men jag var inte riktigt häxa. Eller det visste man inte riktigt, om jag kanske var det. Någonstans. Men jag önskar att jag får vara det någon gång, för jag tror att det är väldigt kul. Hur var skräcken under inspelningen av Försvunnen? Ja, den var på riktigt, kan jag säga. Den... Då var vi ju i Karlskronaskogarna och sprang runt. Faktiskt nära Carolina Klyfts hus. Och de läskigaste scenerna var nog faktiskt när vi spelade in i en källare. Vi var nere i en källarlokal där vi var tillfångatagen. Och då var det riktigt obehagligt. För då tänkte vi alla så här, ja, det här är ju bara på låtsas. För att vi kan ju stänga av kameran och gå upp. Men tänk om det skulle ha varit på riktigt. Och det tyckte jag var läskigt. En läskig tanke. Så det var skräck på hög nivå. Har du någon ny film på gång? Jag gör just nu fortsättningen på tv-serie som heter Fröken Frimans krig. Som gick förra julen. Så den gör vi del 2 på nu. Så det är vi mitt i inspelningen. Och gör. Hur fixar du värsta vimmelfesten? Bra fråga. Jag försöker hålla fötterna på jorden. Det gäller att äta bra innan man går på den här vimmelfesten. För att det är lätt att man inte får i sig tillräckligt med mat. När det bara är så små vimmel tilltugg. Så att jag brukar tänka på att äta bra innan och sen bara ha kul.